Välkomna till en ny video. Som ni har sett så släpper vi ganska seriösa videos. Eller seriösa, sjukt oseriösa videos. Men seriöst klippta videos på söndagar klockan 18. Men jag saknar ju lite det här flängandet. Filma lite här och där och sådär. Så jag kommer bara sparka igång sån här weekly vlogs typ. Weekly vlogs. Bits and pieces. Som jag kommer filma liksom under hela veckan. Och när jag har tillräckligt så kommer jag slänga ut det på torsdagar. Så idag så ska jag presentera att jag har faktiskt sålt R6an. Det tog emot, måste jag säga. Men det var dags och jag vill testa något nytt och ha något projekt att utveckla. Det kändes som att R6an var ganska klar. Så idag ska vi åka till JV Solfilm för att han har min nya bil. Ska ni få se vad fan jag har bytt till mig. Nu kör vi. Nu är vi på plats. Är ni beredda då? Wow. Vi kör ett kort montage på en gång. Och varför har jag köpt en Porsche? Det vet jag inte riktigt. Men jag har alltid velat prova en. Så det är en Porsche GT3, en PDK Clubsport från 2014. Det som är bra tur i oturen är att 2014 har man lite strul med de motorerna. Så det är faktiskt 10 års motorgaranti på den här rackaren också. Hur bra som helst. När jag köpte den så var det lite stenskottsfilm och grejer som hade gulnat. Det funkar inte. Så det har vi ryckt bort. Jocke håller på att sätta ny här nu. Och sen ska vi på med lite enklare dekor och grejer. Så att den ska säljas direkt. Så det är ingenting jag kommer att vara så där jättelänge. Men nu försöker vi göra det så att det blir stiligt för nästa ägare också. Och framförallt skydda då med, mot stenskott och lite sånt där. Så det kommer bli bra. Kanske lite svart. Definitivt svart. Bara den änden. Och sen kommer det bli lite enklare dekor. Självklart måste lyktorna bli lite skyddade och kanske lite mörkare. Och här sitter det redan stenskottsfilm. Sen är jag lite nyfiken på om man ska... Det är schysst att visa buren. Men jag är lite sugen på om man ska lägga en mörkare där. Men för att komma in och tona den här rutan så måste alltså Jocke in här och greja. Vilket inte är så här superlätt. Så vi får se om man om man går med på min idé. Men det är snyggt som fan att se buren. Så att vi får se. Jag är lite kluven faktiskt. Men fruktansvärt rolig bil att köra. Vi ska göra en film med den här så fort den är klar. Så får ni se vad jag tycker om att köra den. Men så det är väl det som ska göras i stort sett. Skittaggad. Nu ska inte jag störa grabbarna mer. Nu ska de få jobba på här. Jag bara springer runt och snackar massa skit. Vi ska faktiskt möta upp Ricky nu och käka lite lunch. Han hade några idéer på... Han har fått lite bytesförslag och grejer på den här också. Även någon som ville räkna på någon finans och sådär. Så vi ska åka och kolla med honom hur det går. Nice! Nu är jag så jävla hungrig. Och vet du vad? Det är inte bara när vi spelar in video som äter. Utan jag äter varje dag. Det tror man inte. Men det är precis det jag gör. Ricky, har du blivit inkastad eller? Ja, tack så mycket. A few moments later. Ja, nu har vi käkat lite mat. Du, nu har Ricky och jag skannat blocket så in i helvete. Vi har ju lite planer på att köpa in bilar, fixa till dem och sälja. Så att han får lite roligare bilar i hallen helt enkelt. Kan man tjäna några kronor på det så är det ju bara bra. Och då får ju även mina samarbetspartners visa upp lite vad de går för. Så det blir en kul grej. Plus att jag har lite att filma till er. Så att win-win-win-win-win. Win-win, typ. Nu drar vi ett sur då. Nu jävlar. Ja. Har vi 720, E63S, en annan RS6, en, två, RS7, RS6, BMW, en Pickis. Finns lite grejer här inne. Vad vill jag göra? Mersu. Åh, den här. En 850R. Fy fan. Mint condition, vet du. Vilken jävla pulka. De här är ju värda pengar också. Till och med. Det är sjukt. Här nu snackar vi Pickis alltså. Det är jag lite sugen på. Det är ju perfekt att ha på vintern för fan.
Men det här är ju fränt på riktigt ju. Dubbelsnäcka. Reggad. Med bur och allting. Lämnar runt 700-ish på hjulen. Det är fan coolt alltså. Det är fan. Där. Det här är en riktig jävla pjäs. Fy fan vad fint den här går alltså. 1290 Superduke. Jag lånade en sån här utav KTM när de var helt nya. 285, då höll jag på att flyga av på flygfält, of course. Men vid 265, då kan man koppla upp den där på bakhjulet. Hur enkelt som helst. Helt stört. Så jävla bra. Du Ricky, nu skiter vi där. Ja, nu drar vi. Nu drar vi. Nu ut i sol. Oh shit, vad ljus. Du, sälj den där jävla Porschen vad som är det. Så kan vi köpa något dumt sen. Vi hörs sen. Nu är det dags. Ska vi in och jobba några timmar? Sjukt tråkigt, så där får ni inte ens följa med. Nu är det fan gym på gång. Och som har grunda med, gött med gröt. Så, då har vi jobbat klart. Det är många utav er som undrar vad fan jag pysslar med. Och hur jag har råd med alla bilar och sånt där. Dels så tycker jag att ni ska ha lite, ni får tro på mig lite att jag gör hyfsade dealer på det jag håller på med. Men sen driver jag ett gäng företag. Bland annat är jag ICA-handlare och driver butik i Västerås. Så det är där jag lägger ganska mycket tid. Men på sociala medier och på kanalen så det skulle väl inte vara kul att se vad jag pysslar med på dagarna. Så många av er tror att jag inte jobbar överhuvudtaget. Men jag kan säga så här, jag har snittat ungefär 4 timmar per natt i sömn under hela sommaren. Så att det blir skitbra när John glider in och hjälper mig att redigera. För det har tagit enormt mycket tid att göra det. Men sen måste man ju hålla koll på kroppen också. Så nu ska vi faktiskt åka till gymmet. Så vi brassar väl dit på en gång. Och så här ser min bil ut. Platta Celsius, gymväskan, kameraväska, paddelväska och innebandyklubba. Jag var på väg mot gymmet. Som varje jävla dag. Och brassa av ett gympass. Helt paj. Fan, imorgon är Porschen klar. Eller de ska börja i alla fall imorgon. Imorgon är det onsdag. Så det blir fullt här imorgon också. Så nu ska vi åka hem. Först ska jag åka och handla, för det har jag glömt som vanligt. Och sen ska jag åka hem och laga mat. Sen tänkte jag faktiskt ta en jävligt piano kväll tillsammans med min sambo. Bara chilla och glo lite på film. Men vi syns imorgon helt enkelt. The next day. God morgon! Idag är det onsdag och nu ska vi återigen härja vidare med dagens aktiviteter. Det första vi ska göra är att åka till jobbet. Efter det så tänkte jag att vi ska åka över till Jive Solfilm och se hur det går för honom. För nu har han nog satt stenskottsfilmen klart på framskärmar och huvud. Och då ska vi börja lite med designen. Själva en enkel dekor bara. Alltså det är så jävla roligt att jobba tillsammans med de här grabbarna jag kör med. Dels Aros Lund Dekorikon. Han har ju alltså polerat upp hela bilen till, ja, K-puts. Riktig knuputs. Jag är galet tacksam att jag har de som jag samarbetar med, för allting blir så jävla mycket roligare att göra saker tillsammans. Vi piskar in till jobbet och sen drar vi till Givet. Ja, nu har jag bråkat med en massa jävla alkoholister och skit. Men jag tror att jag fick fram budskapet att hålla sig borta från min butik. Jag gillar inte när man är otrevlig mot yngre tjejer sådär. Nu åker vi till Givis Solfilm, för nu ska vi börja med Porschen. Och jag tror fan att Ricky är på plats också. Så vi ser vad de där dårarna håller på med. Kolla! Det är Ricky också. Nu ska vi in och kolla hur det går för grabbarna grus. Ooh! En sån här skulle jag behöva ha. Det här är en perfekt vinterbil. Nu sitter det stenskottsfilm här lite. Kolla vad bra! Har ni på mig nu? Har ni en ny idé nu, grabbar? Stripa bilen. Vart är din? Jag är min där. Jaha, nu är det nya detalj. Tror du det här blir bra, Jocke? Det är klart. Det är klart. Färdigt. Just grönt också. Snabbt. Ja, men det här blir bra. Då använder vi vinkeln från den här böjningen där. Den. Nu är det. Så nu har vi ändrat lite här. Again! Vi kommer trolla in hela bakan så att lyserna blir mattsvart bak. Plocka bort det här, mattsvart. Så det kommer bli ganska fläskigt bak till. Vi kollade lite på det här, men det ångrade vi oss också. Och nu, den här blir alltså vart, Jocke? Det är så lika fälgen som vi har hittat. Och då blir det på dörren. Så svart ner till.
upp där och sen på dörren så blir det en annan färg. Kommer det här bli bra? Hur bra som helst. Och grabbarna jobbar i lugn och ro. Nu ska vi köpa delar. Den här gamla häcken. Måste vi få en ny kamrem och grejer. Jajamän! Då har Mr. Landhage sett till att jag har rätt prylar för att vi ska kunna serva den här gamla häcken. Fan vad gött! Då kanske jag får ordning på den här transporten så den rullar några tusen mil till. Jajamän, då har jag gjort några timmar på ICA också. Och sen har jag faktiskt haft ett intressant möte om en kille som jag eventuellt kommer att anställa i ett av mina bolag. Och han kommer fungera som en personlig assistent typ. Så han kommer kunna hjälpa mig att hålla i ordning alla mina jävla projekt. Så att jag ska kunna öka och få ännu mer gjort. Bli ännu mer effektiv. Så Dennis heter han. Skittrevlig kille, så han kommer ni säkert lära känna i framtiden. Men nu står jag utanför gymmet. Vi ska brassa in och gymma där borta. Så får vi se. Jag tror det blir bröst idag. Ja, ingen träningsverk. Det är skitbra. Och sen lite senare ikväll då ska vi faktiskt spela innebandy. Eller plastfäktning som det så fint heter. Nu drar vi in och gymma. The next day. Nu är det dagen efter. Igår vet du, jag var på väg hem från gymmet. Och sen åkte jag spela innebandy. Det hände fan inte ett skit. Men idag är det torsdag morgon. Jag befinner mig återigen på GV Solfilm. Så nu ska vi glida in och kolla om det har hänt någonting på Porschen. Det är ju dock bara alltså torsdag morgon, så de har inte hunnit gjort det jättemycket. Men vi får se om de har hunnit någonting. Nu glider vi in. Ja, fan, det blev bra alltså. Shit. Jag trodde inte det skulle se ut så här, Jocke. Jaha, det var fel bil. Jag blev så orolig. Titta, jag har inga lys än. Det sitter i alla fall stenskottsfilm här. Jag vet inte om det syns. Men så du skyddar lite där. Och sen samma på andra sidan. Alltså, måste man ha Michael Jackson-handskar när man håller på med sånt där? Nu ska jag visa en sak, varför jag inte ska bestämma allting. Jag hade ju någon sorts plan om att svarta spegelkåpor. Jävlar mig vad snyggt det skulle bli. Nej, vi har enats om att jag hade fel. Det kan vi. Ja, jag hade fel, så de där blir vita igen. Men det var värt ett försök. Jocke fick jobba lite och han fick slösa lite på folie. Men nu vet vi. Vi har blivit klokare på kuppen. Nej, men det här blev fan... Antingen ska med hela, men bara nu när den blev lite svart så ser den, som Jocke uttrycker sig, lite klumpigare ut. Och jag håller fan med alltså. Så den där blir vit snart igen. Det viktigaste när man folerar en bil, det är att man inte är i vägen för de som försöker jobba. Vi kommer tillbaka på eftermiddagen och kollar hur det går med den här gamla häcken. Nu måste jag tydligen åka tillbaka för jag har möte nu också. Spännande. Jag måste jobba också. Nej, det är inte ens paddelmöte utan det är faktiskt ett riktigt möte. Du grabbar, vi hörs. Nu jävlar har vi varit och käkat lite mat och grejer. Det blir ett jävla flängande fram och tillbaka till GV Solfilm. Men jag är så sjukt taggad på att se hur det blir. Jag vet inte om vi har gjort rätt eller inte. Men nu har i alla fall varit inne på jobbet. Haft lite möten och grejer. Så nu ska jag åka hem och sen ska jag dubba en grej till söndagens video. För vi råkade spela in ett par sekvenser med slow motion. Så det fick ingen ljud. Så nu ska jag hem och försöka dubba den där skiten. Så ja, sen är det poddinspelning ikväll. Men först, vi måste åka förbi GV och kolla hur det går för dem. Haha, hoppa in i bil fan. We are back! Igen. Nu är vi hos GV igen. Jävlar, går vi in och kollar. Ooh.
Det blev ju asballt ju. Raise. Vart vill du att vi ska stoppa den röda då? I sådana fall skulle jag ju typ förnita den här och skära den så. Eller inte alls. Eller måste man ha en rödare? Nej, måste man. Det är som Östersjön, det är valfritt. Mm. Det var ju roligt. Det är ju sådana fall man ska göra så. Nu, Porsche. Porsche Marie. Du, matt eller blankt tak? Blankt. Mm. Vi håller på att dribbla här. Jocke, matt eller blankt? Matt. Ja. Jag är också lite inne på matt faktiskt. Jag köper ditt argument om att det ser lite mer glastakigt ut. Nu. Oj, oj, jag ska inte prata med dig när du ska säga Porqué Maria. Och här blir det blankt. Blanksvart på matt. Det blir coolt. De där. Det blir bra. Nu har vi fimpat de där. Och sen blir det antingen blankt eller matt. Åh! Oh. Alltså! Det blir asbra! Dra åt helvete. Det här är väl ändå en generell liksom schysst design som någon Porsche... Porsche fantast vill ha. Från min skiss till verklighet. Typ samma. För den observanta här då. Rött, rött. Svart, svart. Fälg, fälg. Kolla. Någon har tänkt till. Och det kan vara... Färgenfälg är typ det bästa. Ska jag bara på med den röda texten där. Sen ska det där klistras på. Och det blev matt tak! Det trodde man inte. Men det blev det. Du, då syns vi imorgon då, Jocke. Ja, ha det så bra! Hej då. Alltså jag tyckte det där blev så jävla bra. Fan, de är grymma. JV vet du. De fixar allt. Och vilket underarbete Aronslund Dekorekon har gjort. Alltså lacken blev så fruktansvärt fin. Den var trött. Men nu är inte en jävla tvättrepa någonstans. Så nu ska vi åka hem. Sen tänkte jag faktiskt redigera det här till er. Så vi fortsätter den här jävla serien till nästa vecka. Då kommer en till uppdatering. Och den dyker väl upp på torsdagen antar jag. Vi får se. På söndag då ska ni få se när jag och Olle Svadling flyger lite flightboard. Det blir asbra. Nu ska jag hem och podda med TSP. Jag kör. Hej på det.